Idag så ska jag göra en video där jag visar upp 10 produkter under 100 kronor som jag vill rekommendera till er. Och den här videon var förfrågad också, så jag tyckte att det var 4 kategorier. Och det är hårvård, hudvård, naglar och smink. Och jag tänkte börja med hudvård. Första produkten som jag verkligen vill rekommendera är avsminkningsservetterna från Eldorado. Eldorado har jag alltid tyckt så här, jag har hållit mig borta från det märket för det har varit liksom... jag har testat produkter innan därifrån som verkligen har varit skit, rent ut sagt. Men jag vill ändå testa de här för att alltså, det kan inte gå så himla fel med makeup-servetter. Och de här är så bra, det är mina absoluta favoriter. Jag använder de här varenda dag. Och de här kostar, lyssna, det kostar 10 spänn för 20 stycken. Och jag, senast jag var på Hemköp, kan man köpa de här, så köpte jag 5 stycken paket. Men det var så värt det, för jag menar, om man ska köpa från typ Nivea eller L'Oreal så kostar det nästan ett paket med typ 20 stycken 50 kronor. Och det är bara helt galet när man kan få de här för tidigt. Nästa hudvårdsprodukt är en nattkräm. Den här är från Nivea och heter Pure Natural Regenerating Night Care. Wow, det var svårt att säga snabbt. Och det här är en lite tjockare nattkräm. Och luktar jättefräscht. Jag tror att den här ligger lite på gränsen. Jag tror att den kostar typ 95 eller 80 kronor eller något sånt där. Och jag är i alla fall säker på att den inte kostar 100 kronor. Och den här kan man köpa på ICA. Och den här köpte mamma till mig någon gång. Och jag ville väldigt gärna ha nattkräm. För jag har ganska torr hy och då tänkte jag att en tjockare kräm kanske passar mig bra. Och den här är så grym. Men jag tror att den här är för normal hy. Så att jag tror att de flesta kan använda den här. Sen om vi går över till hårvård så har jag först en inpackning och den här blev jag tipsad av från en av er. Och det här är Schwarzkopf's Total Repair inpackning. Och den här ska bara vara i håret i en minut innan man sköljer ur. Och jag har testat den här ett antal gånger och den luktar typ lite maskulint, men jag tycker att det luktar jättegott. Sen luktar ganska mycket honung men sen lite herrparfym. Jag vet inte om det är konstigt att jag tycker om det, men det luktar gott i alla fall. Och... den här kan jag också definitivt rekommendera. Jag är inte riktigt säker men jag tror att den här kostar runt 50-lappen. Nästa hårvårdsprodukt är ett Batiste Dry Shampoo. Och de här har säkert alla ni hört talas om. Och det här är torrshampoo som man sprayar i hårbotten när håret känns lite frissigt eller lite fett eller något sånt där. Och de här ger grymt bra volym för övrigt. De är jättebra. Och de här kostar runt 60 kronor styck tror jag. Och jag har två olika storlekar som ni kan se. Det här är lite lesestorlek, det är 150 ml och den stora är 200. Men de här tycker jag om jättemycket. Jag tycker om lukten bättre på den här. Det här är bara deras original och det här är Floral and Flirty Blush. Wow, test att säga det fort 5 gånger. Sen tänkte jag gå vidare till smink och då har jag faktiskt 4 produkter därifrån. Först så måste jag ju tipsa om concealern som jag tjatar om konstant i varje video och det är Elfs Maximum Coverage Concealer. Jag är inte sponsrad från Elf, jag är bara ett stort fan av Elf. Och det här är typ den grymmaste concealern, den kostar 40 kronor. Och för det första får man 20 ml som bara är 10 ml mindre än foundation, vilket redan där är så prisvärt så det finns inte. Och sen så har den också jättebra täckning. Man behöver typ inte ha någonting under, alltså ingen foundation, ingen BB cream, ingenting. Utan den täcker typ allt. Sen har jag ett puder ifrån Rimmel Stay Matte. Och det här är ett puder som säkert alla har talat om också. Och för det första så tycker jag det luktar gott. Som ni märker så tycker jag att allt luktar gott typ. Alltså min kompis sa att hon tyckte att det luktar tant. Men i så fall så tycker jag om hur tant det luktar. För det här luktar jättegott. Och det här köpte min bror till mig när han var i England. Men de här finns på Lens City. Och kostar i Sverige ungefär 70 kronor tror jag. Och man får väldigt mycket produkt och den mattar ner och håller hela dagen. Så jag tycker verkligen att ni borde testa detta om ni inte redan har gjort det. Sen tänkte jag tipsa om en kajalpenna. Och den här köpte jag i Stockholm på Sephora från deras egna märke. Och det här är då en brun kajalpenna. Och den här är jättekrämig och mjuk. Väldigt lätt att blanda ut. Och jag tror att den ska vara så här typ, inte vattenfast, men den ska hålla väldigt länge. Och jag har haft den här på mig nästan varje dag nu sedan jag skaffade den. Och jag var i Stockholm i helgen och ja, den här är bara grym. Jag tror att den här kostar typ exakt 100 kronor. Köp den. Sista sminkprodukten är ett läppstift som jag också köpte i Stockholm. Och det är från NYX och heter Butter Lipstick.
Och om ni får chansen att åka till Nyx i Stockholm så tycker jag att ni borde göra det. För det är en otroligt liten butik. Men de har verkligen allting som Nyx har att erbjuda. Och de här läppstiften är så grymma. Jag tror att de här kostar 95 kronor. Runt 70-90 kronor någonstans. Och det här är i färgen Fun Size som är en jättefin korall nude färg typ. Och de är jättekrämiga och de håller länge och de är bara helt perfekta. Så annars, om ni inte har möjligheten att åka till Stockholm, vilket jag inte har hela tiden, så vet jag att madlady.se säljer Nyx. Och sen så vet jag att nelly.com säljer lite Nyx. Jag kan länka alla hemsidor som jag kan komma på som jag vet säljer Nyx om ni har lust att skaffa såna här. För jag tror att det går att köpa de här liksom på andra hemsidor. Jag hoppas det i alla fall. I så fall kan jag rekommendera den här starkt. De sista två produkterna är nagelprodukter. Och först så är det ett nagellack, obviously. Och det är från China Glaze. Det här tjatar jag om i varenda favoritvideo för att jag älskar det. Och jag har i färgen nummer 1003 Shocking Pink. Och det här är en neonrosa färg och ni vet hur jag är med neonfärger. Jag måste ha dem i mitt liv för jag älskar dem. Och det är 14 ml i China Glaze nagellack vilket är grymt bra för priset. De här på H&M kostar ungefär 70 kronor. Och i nästan alla andra mina nagellack så är det ungefär 4 ml. Så det är helt sjukt mycket i en sån här. Och jag är grymt nöjd med mitt köp och jag kommer definitivt köpa flera China Glaze i sommar. Jag har kollat ut en som... Jag vet inte vilken siffra det är, men den heter Yellow Polka Dot Bikini och det är typ en neongul färg. Och den vill jag väldigt gärna ha. Men som sagt, China Glaze nagellack, de håller jättelänge. De torkar till lite matt finish så det ser ganska speciellt ut. Alltså med tanke på att alla andra nagellack är typ glansiga eller om så. Så den här kan jag rekommendera. Sista grejen för den här videon är ett set som jag köpte för ett tag sedan på AOB. Det här är då typ en dupe kan man säga för såna här caviar manicure som ni kanske säkert har sett. Och det är då att man först målar på med ett nagellack och sen så häller man över så här små kaviarpärlor. Och så blir det väldigt snyggt. Och de seten brukar kosta typ 170 kronor och jag köpte mitt för 30 kronor och det här är minst lika bra. Jag har inte testat det andra men det här är jättebra i alla fall. Så det är definitivt en dupe. Och i setet så får man med ett topplack, kaviargrejerna och sen en liten tratt som man kan hälla tillbaka pärlorna som blir över. Förpackningen ser typ ut som OPI's nagellack och ja, kan definitivt rekommendera de här också. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. I så fall kanske ni ger den en tummen upp. Och om ni vet några produkter som jag bara måste testa som är under 100-lappen så får ni jättegärna kommentera dem nedanför. Och sen lite videoidéer om det finns någon speciell video som just du vill se. Och nu i sommar så kommer jag göra massvis med videos för att jag har typ all tid i världen. Och så ses vi i nästa video. Hejdå! Så jag har 4 stycken kategorier. Där, annars hade jag inte haft med dem. Fasen vad jobbigt att säga. Floral and flirty blush. Där har vi den.